I den här uppgiften så ska jag förenkla ett dubbelbråk på två olika sätt. Och först så ska jag använda metoden att det ska förlänga de enskilda bråken till minsta gemensamma nämnare. Då har skrivit här att den minsta gemensamma nämnaren är 15A. Så var och en av de här fyra små bråken ska jag göra liknämningar och nämnaren ska vara 15A. Så jag skriver det här huvudbråcksstrecket. Sedan tittar jag hur kan jag få den här första nämnaren till 15a. Här nere ska det alltså stå 15a. Och då måste jag multiplicera med 3 här och då måste jag multiplicera med 3 här uppe. för Då får jag 9 där. Sedan är det minus och sedan skulle jag ha 15a här också. Och 15a då måste jag multiplicera med a nere i nämnaren Då måste jag multiplicera med a i täljaren så då blir det a i kvadrat där uppe Sedan har jag nästa bråk Sedan vet jag 15a här 15a Och då måste jag multiplicera med 15 här nere Då måste jag multiplicera med 15 där uppe också Sedan minus och sedan Så ska jag ha 15 här nere Så det ska se ut så här då 15 här nere, Så då måste jag multiplicera med 5A för att det ska bli 15A. Och då måste jag multiplicera här uppe med 5A också. Sådär, på det sättet. Då kan jag sätta de här två små bråken på ett gemensamt bråksträck. Huvudbråksträcket har jag här och så sen så får jag ett bråksträck där. Sedan får jag då 9 minus A i kvadrat. Dividerat med 15A. Och här då har jag 15 minus 5A dividerat med 15A. Då kan jag sätta det här som en multiplikation där jag inverterar den här nämnaren i, eller i huvudbråket. Så då har jag 9 minus A i kvadrat dividerat med 15A multiplicerat med det andra inverterade bråket som då blir 15A dividerat med 15-5A. minus 5a. Och Då ser jag här att 15A och 15A de kan jag förenkla bort. Så kvar här uppe i täljaren får jag då 9-A minus a i kvadrat. Och här nere så får jag 15-5A. Här så kan jag bryta ut en femma så jag får 5, parentes Sedan får jag 3 minus A här Så Och då kan jag titta på hur det ser ut här uppe i täljaren Det här kan jag utveckla med hjälp av konjugatregeln Jag har 3 plus A Och jag har 3 minus A här Så Och då ser jag att det här är A minus 3 och A minus 3 kan jag förenkla bort och kvar då har jag följande. Då har jag 3 plus a dividerat med 5. Så det här är förenkligen genom att först hitta minst gemensamma nämnare. Den andra metoden den tänkte jag ta och spela in på en separat film. Så jag återkommer med den.